Så idag har vi varit ute och testat våra flygplan för första gången. Så det var väldigt nära, precis en lyfte, att den rollade lite, som höll på att krascha nästan i början. Så först var det ett oh shit moment, men sen gled den iväg, så då flög den fint. Så efter det var det lugnt. Vi flyger och ger studenterna en muntlig feedback bara på hur flygplanet beter sig i luften. Så vi provar högfart, lågfart, vi provar manövrerbarhet, vi provar hur flygplan stålar, som det kallas, när det flyger så långsamt att det tappar lyftkraften. Start och landning. It pulls, but it's not. So it vibrates a little bit. It could be worth removing the spinner and fly without it. Tanken i den här kursen, det är att omsätta teori i praktik. Så i den här kursen så utgår vi från en designspecifikation. Studenterna konstruerar sitt flygplan, de bygger det och de provflyger det. Det här är liksom för att sluta loopen som en ingenjör. Så vi utvecklar våra studenter från att vara studenter till ingenjörer. Vi tränar på innovation, entreprenörskap, teamwork. Sen jobbar vi också med moderna verktyg som 3D-printers, laserskärare, CNC-maskiner och verktyg som vi har i vår verkstad. Jag tycker att det här är en av de roligaste kurserna vi har haft. Just för att man faktiskt får se saker i verkligheten. Och det är uppenbart om det är fel eller inte. För du ser i verkligheten, okej, det här funkar inte. Om du sitter i ett CAD-program och sånt så är det inte alltid lika uppenbart. Så att en av få gånger man får se sina misslyckanden svart på vitt liksom. Men än så länge har det gått ganska bra i alla fall. Det har bara varit mindre saker vi inte har tänkt på. Så jag tycker det är bra. Och att man får lite förståelse för produktionen generellt. Hur det går till.